Hej, jag heter Viktor. Och jag tänkte beskriva ett sätt att hålla en fest. Mest för att folk jag känner inte vågar hålla en fest för att, quote, de vet inte hur, unquote. Men nu får de veta hur. Först och främst så har vi förberedelserna inför festen. Man sätter upp ett datum som passar en själv och så många som möjligt som man känner som vill komma på festen. Sen kommer man in på mer praktiska saker. Städning till exempel. Man ska ha så snyggt och rent som möjligt i alla hörnor av alla områden som kommer vara med på festen. Detta gör man genom sopning med mera. Sen måste man ha fram ljud i form av högtalare eller liknande saker för musik. Musik är väldigt viktigt på alla fester oavsett vad för fest det är. Någonting annat som är viktigt är också en plats att kyla dricka. För en själv och för andra. I en kyl, utomhus eller någonting liknande. Sen kommer vi in på själva festen. Här gäller det att skapa en miljö där alla kan umgås och ha roligt. Ett lätt exempel för att skapa en sådan miljö är spel. Som till exempel tärning eller kort. Det behöver inte vara fokus på drickandet under sådana spel, men oftast så är det mest uppskattat att ha det. Exempelvis ett spel som treman, där man kastar tärningar och beroende på slagen så får olika personer dricka olika mycket. Man måste också se till att alla förstår eller lär sig reglerna under spelets gång. För nybörjare så är oftast sådana här spel svåra att förstå och det tar ett par försök innan det kommer. Men oftast är det lättast att lära sig under spelets gång. Man får se till att sittplatser finns. Och att de är nära till varandra för att samtal ska kunna blomma ut. Som kan involvera en eller två personer. Kan också involvera en grupp på 4-5. Och det kan även involvera alla på festen. Detta är någonting som oftast är väldigt givande för alla deltagare på festen. För det är då de lär sig någonting om varandra och är mindre rädda för varandra. Det är väldigt viktigt. Även är det någonting de lär sig någonting. Man måste också alltid ha ett område som är avsett för rökning. Detta sker såklart oftast utomhus. På en balkong eller veranda eller liknande. Alla fester går lite outside of the box. Vissa blir med lite galen dans. Andra blir med lite väl stort drickande. Vissa blir uttråkade och flyttar sig till andra lokaler, som en bastu. Och andra, de blir med lite naket. Som man får höra inte allt för sällan. Byxor är gay. Man måste alltid ha en plats till placering av jackor, påsar, väskor och andra saker. Som folk kan ta med sig, men inte vill använda eller ha på sig under själva festandet inomhus. Det är inte ovanligt att någon form av hets slutar i drickande heller. Halsande i form av en bong eller på annat sätt. Men det är ganska normalt för festande. Speciellt på den här nivån. Det är även normalt för världen att få en gåva. Ibland är det kvarglömd sprit och ibland är det en ny plantering i toaletten. Efter festen är det alltid samma sak som gäller. Städning. Under städningen så brukar jag först och främst sortera bort burkar och flaskor med dricka kvar. För att tömma dem. Och så fort jag hittar det lägger jag alla kvarglömda saker åt sidan. Ibland så ser man inte riktigt vad som är kvarglömt eller inte. Så man måste vara försiktig. Men man brukar förstå det. Det beror på hur mycket man har druckit.
Nästan varje fest så dras det minst en svart säck. Man får ju fixa lokalen som värd och betala för strömmen som det drar att köra igång musiken. Men det är ungefär allt och sin egen dricka. I vissa fall kan man även betala för mat. Oavsett vad det är som är kvarglömt så måste man alltid spara allting och lägga det åt sidan. Vissa saker kanske har ett sentimentalt värde, även om de ser helt värdelösa ju när det är ut. Städningen inkluderar oftast också skrubbning av golv med mera. Det kan behövas. Övernattning måste man oftast ha möjlighet att erbjuda med. Kanske inte så bra övernattning, men alltid i någon form. Det kan vara någon som är långväga ifrån eller bara är för full för att gå hem. Nu vill jag tacka för mig och jag hoppas att den här filmen kommer hjälpa dig att hålla en fin fest i framtiden.